Bombningen av stålverket i Mariupol fortsätter och en ny FN-konvoj är just nu på väg mot stålverket för att evakuera civila. Och under veckan har vi sett en upptrappning av propagandakriget. Vi ska prata mer om hur viktiga ord är som vapen i den här konflikten. Nya uppgifter visar att USA ska ha hjälpt Ukraina att hitta och sänka det ryska flaggskeppet Moskva. Lukashenko säger att Zelensky sitter i knät på Biden och hur stor roll spelar då egentligen USA i det här kriget. Ja, välkomna ska ni vara till krigsrapporten där vi nu ska ta och reda ut de här frågetecknena. Ja, med mig här i studion har jag Aftonbladets Staffan Lindberg. Vi börjar med flaggskeppet Moskva. Hur ska USA ha hjälpt till att sänka det skeppet? Ja, genom att enligt de här då tidningsuppgifterna som vi har fått från New York Times, Washington Post, enligt att ge Ukraina underrättelseuppgifter om var Moskva befann sig, alltså att ge exakta positioner så att då mer eller mindre Ukraina ska kunna ställt in sina missiler från land och skjutit fartyget. Det är de uppgifter som har kommit fram. Igår kom det uppgifter om att 12 ryska generaler ska dödas på slagfältet under kriget. Detta tack vare USA. Vad vet vi om det? Och där ska det då ha handlat om att man ska ha avlyssnat ett stort antal telefoner. Bland annat genom avlyssning så ska man då ha fått reda på var man generalerna befinner sig. Och ungefär på samma sätt så ska man då ha hjälpt Ukraina med exakta koordinater så att de ska kunna skicka in sitt artilleri och på så sätt dödat generalerna. Där är ju uppgifter, ska man ju säga, som Pentagon har förnekat, så att det är svårt att veta egentligen vad som stämmer i det här. Varför förnekar man det här? Det går att tänka sig olika scenarier såklart. Det går att tänka sig ett scenario där de här uppgifterna har läckt ut. Där är meningen att världen inte ska få veta att man hjälper Ukraina till den grad med underrättelseuppgifter. Det är tänkbart. Men det är också tänkbart att man kör någon sorts dubbelspel där man vill att det här ska komma ut. Att världen ska veta att de ryska, kanske höga generalerna, ska veta att USA följer dem. Så att de kanske ytterligare tappar sin moral. Eller av andra skäl, så att man vill att det ska komma ut, men att man känner att man vill inte stå för uppgifterna officiellt, så att säga. Lukashenko säger att Zelensky sitter i knät på Biden. Varför är då frågan om USAs roll i kriget så känsligt? Man kan nog säga att för att inte officiellt vara närvarande i kriget, att inte vara en part i kriget, så är ju USA extremt närvarande. För vad frånvarande är man närvarande? Det är som att USA är en sol som allt nästan snurrar runt. Och det handlar ganska mycket om att i Moskva och även då i Minsk i Belarus så lever man till stora delar kvar i den här världen där man har de här två motpolerna. Det är öst, det är väst, det är Ryssland eller tidigare Sovjet och det är USA. Och där vill man väldigt tydligt för sin befolkning visa att det här är inte i första hand bara ett krig eller en militär operation mot det betydligt mindre landet Ukraina, utan det här är en strid för Ryssland och Belarus säkerhet mot den här mäktiga fienden. Så att man har ett väldigt stort behov hela tiden att visa att det är USA, det är NATO som tränger sig in på våra gränser, som drar i trådarna, som orkestrerar och dirigerar hela det här kriget. På temat USA, Staffan, så går nu George W. Bush ut och jämför Zelensky med Churchill. Han säger att det här är vår tids Winston Churchill. Sett ur ett historiskt perspektiv, hur tungt är det här uttalandet? Ja, det är ju tungt. Han är ju inte först att göra den jämförelsen. Jag tror att han sätter ord på en känsla som många, både vanliga människor och ledare i väst, har känt. Att det här är en person som kliver fram, som visar mod i en väldigt, väldigt, väldigt pressad situation, i en situation där världen är orolig och ängslig, så är det en person som kliver fram. Till det yttre så har de ju ganska stora olikheter. Churchill var ju väldigt prövad när han trädde fram som krigsledare i andra världskriget. Han var gammal, han hade varit ledare länge, han visste vad krig var. Det är ju inte Zelensky, han är mycket, mycket mer oprövad som person. Men jag tror att Zelensky själv har tittat en del på Churchill. Man ser ju hur det är som ett eko ibland i hans tal. Vi kommer strida mot dem på land, i luften. Så att jag tror att han är medveten om likheten. Stort tack för detta, Staffan. Ja, vi ska byta spår. Vi ska prata om propagandakriget som har trappats upp här under veckan. Rysk TV har pumpat ut sändningar med nya hot och hat. Och vi har sett hur busshållplatser har tapetserats med ny propaganda. Vi har också sett under krigets gång hur kändisar har använt sina plattformar för att ta ställning. No one likes to hear something critical of the government. I understand that.
But as a long-time friend of the Russian people, I hope that you will hear what I have to say. You see, Ukraine did not start this war. Neither did nationalists or Nazis. Those in power in the Kremlin started this war. I have never been more proud to be a Ukrainian. And I've never been more proud to be married to a Ukrainian. The events that have unfolded in Ukraine are devastating. There is no place in this world for this kind of unjust attack on humanity. Körde in i landet så fattar man verkligen att oj, det är krig här. Så det var vägsparrar hela vägen fram. Vi blev stannade, jag tror 20 gånger. Ja, här ser ni ett axplock av kändisar som har tagit ställning i kriget. Sist ut här är Carola. Och vi pratar just om det, hur det påverkar att kändisar går ut och tar ställning. Och vi ser ju hur propagandamaskinen ifrån Ryssland är igång och har trappats upp här under veckan. Det ska vi prata om nu. Per Enerud är med oss, Rysslands expert. Låt oss börja med kändisarna, Per. Hur påverkar det att kända människor använder sina plattformar för att ta ställning på det här sättet i kriget? Ja, det vet jag inte. Jag tror att det viktigaste är väl att det kanske gör kriget till en del av vår vardag på något vis. Om vi ser att Carola har synpunkter på det här kriget, så blir kriget relevant för väldigt många i Sverige. Om vi ser att den ena eller andra som vi är van vid att följa och som vi respekterar, ja, då kanske vi, om inte tar ställning för eller mot, men vi förstår att det här kriget är tydligen någonting som är viktigt för oss att fundera över. Mm. Hur viktiga är ord som vapen i den här konflikten? Jag tror det är ingen skillnad på den här konflikten mot tidigare konflikter. Jag menar, den äldsta historiska krigskonstskildringen talar ju om att just att besegra utan strid. Det här var i Kina för 3000 år sedan. Så att alla krig är en fråga om att övertyga och genom vapen med pickadoller eller med skällsord eller med smeksamma ord, så vill man övertyga en fiende eller motståndare att göra som man själv vill. Så att det där är egentligen inte så stor skillnad mot krig för 1000 år sedan. Men vi hör ju mycket mer globalt. Om jag satt för 1000 år sedan och röt på en häst någonstans mot fienden, så var det ju inte så långt det här hördes. Men nu hörs ju det här rytandet över hela världen. Det är väl det som är skillnad. Om vi ska se lite specifikt då på Ryssland, Per. Hur viktigt är det för Putin att kontrollera informationen för att styra sin befolkning? I stort sett kan man säga, ända sedan Putin blev president 2000, så har han arbetat för att ta kontroll över medierna. Den första stora lagstiftning han inrättade i september 2000, det var en informationssäkerhetsdoktrin. Och några månader senare så tog han kontrollen över den stora oberoende tv-kanalen i Ryssland. Så att det här har varit från dag ett utav Putins presidentskap en prioritet. Och man ska inte säga egentligen att det här började med Putin. Även Jeltsin gjorde samma försök under presidentvalet 96. Så det här är så att säga, sitter väldigt djupt inbränt i de kremlska väggarna. Kreml jobbar på det här viset. Det är viktigt, tänker man, att ha kontroll över medierna, och det har man fått. Mm. Ja, hur tycker du att han har lyckats? Vi vet ju också att informationsvägarna är fler nu. Det är inte bara statlig oberoende tv, utan det finns ju väldigt många andra vägar att få information. Lyckas han med det han vill åstadkomma? Alltså, det är väl klart att man lyckas ganska väl när man då kan kontrollera alla medier och när alla de som försöker använda andra kanaler ju ursinnigt förföljs. Och de andra kanaler som fortfarande finns, ja, Facebook, Twitter, olika sådana här sociala medier, de begränsas ju också. Så att det lyckas väldigt bra, men inte helt och hållet. Och det här tror jag är någonting som är väldigt, väldigt irriterande för de som vill kontrollera 100% av informationen. Man vill ju ha en illusion, man vill ha en föreställning om att alla är på samma ställe, att alla är eniga. Och varje gång det kommer sprickor i den här föreställningen, så är det
förödande för Putin och Kreml. Mm. Per, du har ju en väldigt lång relation med Ryssland och du har själv bott där, men nu ser vi att du är i Sverige nu. Men hur skulle du säga att det är att bo i Ryssland under de här förhållandena som är just nu? Ja, å ena sidan är det ju naturligtvis förfärligt, å andra sidan så kan vi ju inte jämföra med hur det är att bo i Ukraina. Men jag menar, jag tror att vanliga ryssar lever just nu i en oerhört obehaglig situation. Det är ju psykologiskt väldigt, väldigt hemskt att ta till sig all information om övergrepp och våld och ja, våldtäkter och plundring och allt sånt där. Det kommer ju till ryssarna. Jag menar, de vet och hör allt som vi hör och vet. Men då är det då att sitta hemma i Tomsk eller Irkutsk eller i Petersburg och ta in att det här är våra grabbar som gör. Det här är otroligt hemskt och obehagligt. Och jag ska inte överdriva detta lidande, men jag menar, det är psykologiskt begripligt att de försöker hålla ifrån sig. Mm. Per, nästa vecka blir ju oerhört speciell. På måndag är den så kallade segerdagen och vi kommer få se väldigt mycket information och propaganda ifrån Ryssland. Vad har vi att vänta oss? Ja, här är ju svårt att gissa. Jag menar, vi kan naturligtvis förvänta oss att det finns en vilja att kanske utnyttja den här väldigt, väldigt viktiga högtidsdagen till någonting så här avgörande stor nyhet. Men alltså, det finns två stycken huvudspår som många så här då, så kallade Rysslands gissare brukar lyfta fram. Antingen att man nu ska förklara att nu ska vi gå upp på allvar. Nu är det inte längre en specialoperation, nu är det ett riktigt krig. Nu är det allmän mobilisering, det är det ena spåret som många diskuterar, att ja, nu ska vi ta i på allvar för att bekämpa Ukraina. Det andra spåret är att man ska försöka förklara någonting som en seger och så försöker man då liksom listigt dra sig ur. Jag kan inte säga mer än att båda de här spåren är mer eller mindre kvalificerade killgissningar. Vi får helt enkelt vända till på måndag och se vad som händer. Och så får vi då fortsätta följa kriget som det ser ut och utvecklas. Mm. Stort tack Per för dina kommentarer och vi kommer naturligtvis att fortsätta följa det som händer här framöver. Stort tack att ni har tittat. Jag tackar för nu och jag säger på återseende.